Oscar och Micke, det var domare där sista matchen. Man försökte göra allt för att vi skulle vinna, det gick inte ändå. Så stor fördel kan vi inte få. Arto brukar inte klaga i onödan. Larsa klagar hela tiden. För... Jag kommer aldrig glömma den här bilturen. Menar du? Jag har så jävla varmt. Och jag satt...